Jo, idag har vi företagsmässa här. Det är ungefär 100, lite drygt 100 utställande företag från olika branscher som är här för att skapa nya kontakter. Etablera nya men också värna om sina gamla kontakter. Så det är en nätverksmässa. Och det är extra roligt i år tycker jag själv därför att vi är för första gången på plats i Borlänge. Företagsmässan Falun-Borlänge har arrangerats för 3 år på raken och nu är det första gången i Borlänge. Och i den här hallen i Kvarnsveden, i BSM-hallen. Det här var en väldigt bra dag, precis som de andra mässorna. Vi är med för 3:e året och de ger väldigt mycket. Det beror väldigt mycket på hur man är själv och hur aktiv man är. Står man bara i båset och kurar, ja, då får man ut de som kommer hit. Men går man runt och är aktiv så finns det hur mycket möjligheter som helst. Ja, hittills har dagen varit fantastisk. Mycket intressanta människor, både besökande och även andra utställare. Mycket nätverkande är det ju. Det är det handlar om. Jo, jag tycker väl att det har varit en ganska bra dag. Det har varit rätt så välbesökt och framförallt så tycker jag att vi äntligen har fått en riktig mässhall i Borlänge och det är jättekul. Ja, jag har träffat en hel del etablerade kontakter men framförallt nya kontakter som jag hoppas ska kunna bli nya kunder också så småningom. Det har varit spännande att vara i Borlänge det här året. Jag tror att vi kan nå delvis lite nya grupper som inte sökte sig till Falun. Så det kan vara spännande. Jag hoppas också att vi har knutit nya kontakter med företag som kanske finns på andra platser i Dalarna. Som har letat sig hit kanske både norrifrån och söderifrån. Och som hittat till den här nya fina hallen som för övrigt var toppenfin. Så den hoppas jag att de ska fortsätta att behålla. Ja, det är trevligt. Det är ett härligt sätt att träffa människor och gå runt och mingla lite grann bara. Och en fantastisk hall för det här måste jag säga. Jag har bara varit här på fotboll annars men det här funkar ju jättebra det också. Ja, men självklart behövs det. Vi är alldeles för litet område för att inte nätverka med varandra. Det är nästan det viktigaste man har som företagare, det är ju att ha ett bra kontaktnät. Ja, den här mässan den börjar forma sig och den är... Jag ska inte säga att den är etablerad men den håller på att bli nu för 4:e året på raken som vi kör. Och man märker också att det är viktigt med en företagsmässa för regionen, för företagen här att få visa upp sig för varandra och inte minst för sig själv och alla besökare som ser vilket utbud som det faktiskt finns i näringslivet här. Att det är ett starkt näringsliv.